Varmt välkomna tillbaka allihopa till avsnitt 3 av vår bibelstudie av Maria i den heliga skriften, där vi upptäcker Kristus moder i det gamla och nya testamentet. Om du kommer ihåg det första avsnittet så tittade vi på Marias identitet som den nya Eva och hur det skapar den bibliska grunden för vår tro om hennes obefläckade avelse. Alltså att hon föddes utan synd och att hon aldrig begick en enda synd. Vi har också tittat på i avsnitt 2 hur Maria är den nya förbundsarken. Kvinnan som inte bara bar vår frälsare men vars kropp blev ett levande tabernakel. En levande behållare för ordet som blev kött, det himmelska brödet, den sanna översteprästen. I det här avsnittet vill jag fokusera på ytterligare en distinkt del av vår katolska tro, och det är Marias identitet som Guds moder. Och på sätt och vis så är det här hennes viktigaste titel. Det är den mest fundamentala av alla titlar vi kan ge henne. Och samtidigt är det en som också ofta är missförstådd, framförallt av våra icke-katolska bröder och systrar. Jag har många vänner som är protestanter, som när jag valde då att konvertera till katolska kyrkan kunde ställa frågor som: varför säger ni att Maria är Guds moder? Gör inte det henne större än Gud? Betyder inte det att hon existerade innan Gud? Eller försöker ni säga att hon är moder till treenigheten? Vad är det exakt som ni menar när ni kallar henne Guds moder? Och varför kallar ni henne det när Bibeln aldrig kallar henne det? Är inte det bara en mänsklig tradition? Så, det jag skulle säga i respons till det är att vi behöver gå tillbaka. Och vi måste titta i skriften, och inte bara det nya testamentet utan nya testamentet i ljuset av det gamla och också i ljuset av vår levande tradition, antika kristna författare och kyrkans trosdoktriner. Och när vi sätter ihop allt i kontext och tittar på det enligt helheten, vilket för övrigt är vad katolik faktiskt betyder från grekiskans katolikos, betyder kata till, och olikos helheten, till helheten, enligt helheten. Vi säger ofta att det betyder universell, men det betyder enligt helheten. Så vi tar allt, alltid, allting i ljuset av, ja, allting. Vi tittar på allting i kontext till hela Bibeln, hela traditionen, hela trons dogma. Och samma sak är sant när det gäller Maria. Så för att följa våra principer så kommer vi alltid att börja med Jesus. Och det jag vill visa er är att Marias identitet som Guds moder, inte bara Jesus identitet, alltså som Gud som blev kött, vilket är ordet som blev kött, men också ur hans identitet som Messias. Som den länge efterlängtade Messias för Israel. Så titeln för den här bibelstudien är Moder till Messias. Så om du går tillbaka till början av det nya testamentet. Om du går tillbaka och öppnar den första sidan i det nya testamentet till det första evangeliet, vilket är Matteus evangeliet, och du tittar på Matteus kapitel 1, vers 1, så kommer du se Jesus identitet som Messias i centrum, rakt fram och i centrum. En av de första sakerna som Matteus vill att vi ska förstå är att Jesus från Nazaret var Kristus, alltså Kristus, den smorde. Så evangeliet börjar så här. Matteus kapitel 1, vers 1. Släkttavla för Jesus Kristus, son av David, som var son av Abraham. Och sen går det vidare till allas favoritläsning på mässan, genealogin.
Abraham var far till Isak, Isak till Jakob och Jakob till Juda och hans bröder, och han var far och var far och han var far till hans far och far och så vidare och så vidare. Och det här är en av de saker som man tänker kanske när man är på mässan och man hör den här långa genealogin och att wow, Matteus, om du vill att någon skulle läsa din bok så är det här förmodligen inte bästa sättet att börja den på. För vi tenderar att tänka att genealogier är tråkiga och torra och att det, ja, det kan vara vår första reaktion till det. Men för den första århundradets judisk publik så var det annorlunda. För genealogin handlade om vem som var din familj. Vem är din mamma? Vem är din pappa? Och i det här fallet så var genealogier oftast endast för två olika typer av personer i Bibeln. Präster och kungar. När Matteus börjar sitt evangelium med Jesus genealogi så gör han det för att det är inte vilken genealogi som helst. Det är en kunglig genealogi. Han vill att du ska veta att Jesus familj är den kungliga familjen. Och att Jesus är från en kunglig släktlinje. För att han ska kunna vara Israels kung, alltså Messias. Så han måste vara en ättling från David. Han måste vara en del av Davids familj. Och det är det som Matteus menar när han säger släkttavla för Jesus Kristus, son av David. Det är sätt att säga till sin judiska publik och hans judisk-kristna publik att Jesus är Messias. Och en snabb sidnot bara. Det kan vara värt att säga att Kristus är inte Jesus efternamn, okej? Okay? Det är inte som att vi har Maria Kristus och Josef Kristus och att det står en liten skylt framför deras hus som det står här bor familjen Kristus, välkommen hem till oss. Okej, okay, det är inte deras efternamn. Det är en titel för att visa att han är deras Messias, Kristus. Messias, den smorde Kristus. Den länge efterlängtade kungen till Israel. Så han är kunglig. Och jag vill att du ska begrunda innebörden av det. För trots allt många av oss kan tycka att genealogier i Bibeln kan vara lite tråkiga, så är det intressant att folk mer och mer de senaste åren har blivit faktiskt mer intresserade av deras egen släkttavla. Har du talat om Ancestry.com? Gratis reklam, japp. Så det finns massa hemsidor dit man kan gå för att spåra sin familjehistoria. Och folk blir genuint väldigt exalterade om de får reda på att till exempel deras far, fars, fars, farfars, farfars, farfar var gift med någon som var del av den brittiska kungafamiljen eller något i den stilen. Det betyder alltså något. Vilka var mina förfäder, så att säga. Och i det här fallet så var Jesus förfäder kungliga. Vilket betyder, och detta är viktigt, att Josef var kunglig också. Han är en del av den kungliga familjen. Men istället för att vara en kung på en tron, den tronen har ju Herodes, så är han bara en fattig snickare. Så de väntar på att kungen ska komma. De väntar på att Messias ska komma. Och det spelar roll för vem Maria är. För om Jesus är kunglig i antik judisk kontext, det betyder att så också är hans moder Maria. Hon är moder till Messias. Och vad som är fascinerande med Messias moder är att om du går tillbaka till det gamla testamentet och du läser igenom profeternas böcker, så är det inte bara Messias själv som får rampljuset i deras skrifter, så att säga. I de gamla testamentliga profetierna, hans mamma får rampljus också. Och det här är väldigt viktigt för oss. Och för att förstå Maria som moder till
Messias, så måste vi gå tillbaka till det gamla, de gamla testamentliga profetierna och kolla vad de har att säga om den framtida modern till Israels konung. Och det är verkligen en speciell roll som vi pratar om. För om man tittar på frälsningshistorien och du tittar på Bibeln, så är det inte särskilt många personer som blir förebådade och profeterade om i det gamla testamentet, eller hur? Och uppenbarligen så är de flesta profetierna om Kristus. Du har ett par profetier om Johannes döparen i Malakis bok till exempel. Den andra personen som får någon som helst uppmärksamhet i det gamla testamentliga profetierna är modern till Messias. Och det är jättestort. Det säger oss väldigt tydligt här direkt att Maria är ingen vanlig kvinna. Om du blir profeterad om i det gamla testamentet, så är du förmodligen ganska viktig. Då är du förmodligen ganska speciell, okej? Du är förmodligen inte vilken person som helst. Så idag vill jag börja med att titta på två profetier om modern till Messias i det gamla testamentet som är väldigt viktiga för att förstå Maria som Guds moder. Den första är väldigt känd och du känner förmodligen till den väldigt väl. Den är från Jesaja kapitel 7 vers 10 till 14 och innan jag läser det så ska jag bara sätta det i kontext för er. Så Jesaja profeterar ungefär 700 år innan Kristus och han profeterar under en tid av kris där kungen, kung Achas, som är rädd för de utomstående styrkorna som är på väg och ska attackera dem. Och det som Jesaja säger då till kung Achas är att han måste lita på Gud. Och han säger till Achas att be om vilket tecken du än vill för att visa att Gud är med dig och att han kommer skydda dig, så kommer jag att ge det till dig. Så detta är vad texten säger. Jesaja kapitel 7 vers 10-14. Vidare sa Herren till Achas, begär ett tecken av Herren din Gud, nerifrån dödsriket eller uppifrån höjden. Men Achas svarade, nej, jag vill inte sätta Herren på prov. Okej, pausa där. Om Gud kommer till dig och säger till dig att du kan be om vad som helst, be, okej? Sätt inte på dig någon slags falsk ödmjukhet som typ, åh nej, jag skulle aldrig kunna be dig om något, jag vill inte sätta dig på prov. Nej. Nej, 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 nej. Jesaja är en profet. Han talar åt Guds vägnar. Så det som händer här är att kung Achas visar en falsk ödmjukhet. För att han inte ens nödvändigtvis vill se vad som kan hända. Han vill inte nödvändigtvis lita på Herren. Och ibland händer samma sak i våra liv, eller hur? Det är en risk att ta ett steg ut i tro. För att verkligen lita på att Gud har dig i sina händer. Att han skyddar dig. Så Jesaja, eller om man ska säga Herren genom Jesaja, är inte särskilt glad över detta och säger det här. Då sa det Jesaja, lyssna nu. Vem då? Lägg märke till det. Davids ett. Är det inte nog att ni misstror människors förmåga? Skulle ni också misstro min Guds förmåga? Då ska Herren själv ge er ett tecken. Den unga kvinnan är havande och ska föda en son. Och hon ska ge honom namnet Emmanuel, Gud med oss. Vi pausar där en liten stund. Några snabba kommentarer. Detta är en väldigt kontroversiell vers på grund av ordet som översätts som ung kvinna. I de flesta översättningar är på hebreiska alma. Och alma är ett intressant ord för det är inte exakt samma ord som brukar användas för att beskriva en ung kvinna som inte haft något sexuellt umgänge. Vanligtvis så är det ordet på hebreiska betolla. Men här istället har vi alma, en oskuld jungfru, en ung kvinna. Så du ser ibland vissa översättningar att översätta Alma som oskuld. Andra översätter det som en ung kvinna. Men en bättre översättning och förmodligen den bästa översättningen på engelska är ordet maiden.
Och är det någon som minns här det gamla engelska ordet maiden? Så maiden var ett gammalt engelskt ord som satte betoningen på en ung kvinnas ungdom. Och det antydde att hon inte hade haft något sexuellt umgänge med någon man. Men det satte inte betoningen på att hon inte hade haft något sexuellt umgänge med någon man. Okej? Och vi har fortfarande ordlämningar på engelska från det än idag, som till exempel maids of honor, alltså brudtärnor. Och vi har matron of honor, och det hade varit till exempel brudens syster, som om hon hade flera barn, för matron kommer från grekiskans mater, vilket betyder mamma. Så maiden är den unga kvinnan som inte än har haft något sexuellt umgänge. Alltså, det är alltså motsatsen till matron. Så det är ungefär det som det hebreiska ordet alma skulle ha betytt också. Det översattes dock, det är viktigt, det översattes i den mest äldsta judiska grekiska översatta tolkningen som finns, Septuagintan, som ordet parthenos, som på grekiska rakt av betyder jungfru, oskuld. Så den äldsta judiska tolkningen på Jesaja 7 som vi har idag, alltså Septuagintan, såg det här ordet som att betyda jungfru, oskuld alltså. En ung kvinna som inte haft något sexuellt umgänge och ändå blev gravid och födde ett barn och kallade hans namn för Immanuel, alltså Gud med oss. Okej, det är den första passagen. Det finns en passage till som beskriver moder till Messias. Och detta är från en annan profet. Detta är från profeten Mika. Och i Mika kapitel 5, vers 2-3, så läser vi dessa ord om modern och Messias. Mika kapitel 5, vers 2-3. Men från dig, Betlehem i Efrata, så obetydlig bland Judas släkter, ska jag låta en härskare över Israel komma. En som leder sin härkomst från forntiden, från det länge sedan förflutna. Ja, folket ska vara utlämnat till dess hon som ska föda har fött. Då ska det som är kvar av hans bröder återvända till Israels folk. Okej, så vad handlar den här profetian om? Det är väldigt tydligt bara från första anblicken här att detta är en profetia om en framtida konung som kommer att komma från den lilla staden Betlehem. Den lilla staden Betlehem. Och vilken första århundradets jude som helst hade vetat att Betlehem inte var vilken stad som helst, utan det var Davids stad. Det var staden som Israels kung, kung David, hade kommit ifrån. Och i den bemärkelsen så är det en kunglig stad. Även om det bara är en liten by, så har den kungliga implikationer. Så det som profeten talar om är en ny David som ska komma från Davids stad, alltså Betlehem. Men vad som är annorlunda med framtida kungen är att han inte bara kommer att vara härskare över Israel, men det säger också att han har sin härkomst från forntiden, ifrån det länge sedan förflutna. Och på hebreiska, det uttrycket länge sedan förflutna kan, om man översätter det mer bokstavligt direkt, så låter det mer så här: sedan evighetens dagar. Och många kyrkofäder såg detta som en ledtråd till Jesus gudomlighet. Att han inte bara är Israels mänskliga konung, utan att han härstammar från evigheten. Han är den gudomliga kungen. Han är den som existerade innan sin mänskliga födelse. Vilket för övrigt och uppenbarligen ingen av oss kan säga direkt, okej? Ingen av oss kom ner från himlen. Vi skapades av Gud direkt i våra mödrars livmoder. Men som den eviga och gudomliga sonen är Jesus ursprung från
evighetens dagar. Han har alltid varit, men han ska bli en man och bli Israels kung. Och den sista saken angående profetian, och det är viktigt, är att den också nämner kvinnan som kommer att föda den här framtida konungen. Hon som är havande kommer att föda Messias tills hon har fött, står det. Så vad ska vi göra med det här då? Det som är intressant med profetian från Mika och profetian från Jesaja, och jag ska visa er på skärmen här strax. Många av Gamla Testamentets forskare har pekat ut att det är verbala paralleller i hebreiskan som starkt antyder att Mikas profetia om Messias som ska födas i Betlehem egentligen är en reflektion av Jesajas tidigare profetia om Immanuels födelse, Israels framtida konung. Så även om vissa samtida forskare skulle tvista om Jesaja pratar om Messias, så är den äldsta judiska tolkningen att den profeterar om den framtida konungen av Israel. Och detta är bara ett exempel på vad jag försöker säga till er, att läsa det gamla testamentet inte bara i ljuset av antik kristen tradition, utan också i den forntida judiska traditionen också. Om den äldsta tolkningen vi har om Jesaja 7 är att den handlar om Messias, då är det den judiska standardtolkningen. Vilket kommer att vara väldigt tydligt när vi bläddrar vidare till det nya testamentet. Så om vi tittar på det nya testamentet och vi tittar på det första kapitlet av Matteus evangeliet, gissa vilken passage han pekar på för att visa att Kristus är Messias och Maria är hans moder. Det är Jesaja kapitel 7, den kända Immanuel-profetian. Så låt oss se hur Matteus tolkar den här jungfrumodern till Immanuel. I Matteus kapitel 1, vers 18-22, så säger han detta om Kristus födelse som Messias. Men Jesu Kristi födelse förehöll sig så. Hans mor Maria hade blivit trolovad med Josef. Men innan de hade börjat leva tillsammans visade sig att hon var havande genom helig ande. Hennes man Josef, som var rättfärdig och inte ville dra vanöra över henne, tänkte då skilja sig från henne i tysthet. Men när han hade beslutat sig för det uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en dröm och sade: Josef, Davids son, var inte rädd för att föra hem Maria som hustru, ty barnet i henne har blivit till genom helig ande. Hon ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Allt detta skedde för det som Herren hade sagt genom profeten, vilket betyder profeten Jesaja, skulle uppfyllas. Jungfrun, grekiskans, parthenos, skulle bli havande och föda en son. Och man ska ge honom namnet Immanuel, vilket betyder Gud med oss. Vi kan prata om bara den här passagen i flera timmar. Det är så mycket saker som händer här. Men för våra syften i den här bibelstudien, låt oss bara markera och betona några element som jag tycker är viktiga. Nummer ett. Lägg märke till hur den börjar med att påpeka att Maria var trolovad med Josef. Men de har inte börjat leva tillsammans än. Vad betyder det? Så i första århundradets judisk kontext så är det väldigt viktigt att påpeka att äktenskap var annorlunda än vad det är nu. Några skulle säga idag att Maria var en ogift mamma eller en singelmamma när hon blev gravid med Kristus genom den heliga ande. Men det är inte sant, för Matteus berättar för oss här att Maria redan var trolovad med Josef. Och i första århundradets judendom så var trolovning likställt och samma sak som lagligt gift. Med andra ord, när du var trolovad med någon så var du man och hustru. Det var inte samma sak som förlovning.
i vår tid. Men vad som var annorlunda med trolovning i första århundradets judendom och äktenskap idag är att efter det lagliga äktenskapet ägde rum i trolovningen så bodde man och hustru isär ett tag. Oftast omkring 6 månader till ett år. Det varierar av olika traditioner, säger vi inte helt säkra på hur länge. Men under den tiden, det mannen ofta gjorde var att ge sig ut och bygga ett hem. För att förbereda för sin hustru, för att sedan ta henne in i hemmet. Och det är då när han tog in henne i sitt hem som de hade vigseln som vi skulle tänka på då. Det var 7 dagar av firande, vilket ledde till slut att de bärde bruden i procession in till hemmet till brudgummen så att de sedan kunde fullborda äktenskapet. Och de bodde tillsammans från den tiden framåt sen. Så såg det ut. Så hela episoden som Matteus beskriver här är att Maria redan är gift med Josef lagligt genom trolovningen, men de bor inte tillsammans än. De har inte flyttat ihop än. De har inte haft 7 dagars firande än. Vilket också visar för övrigt att judar tog bröllop väldigt seriöst. Jag vet inte hur många av er som någonsin har varit med och förberett och planerat ett bröllop, men en kväll är mycket arbete. Okej, kan ni föreställa er att förbereda 7 dagar av firande? Jag menar, hur mycket hade inte det ens kostat? Om du som fader hade flera döttrar, jag vill inte ens tänka på det. Så det är ett väldigt betydelsefullt ögonblick. Och ändå innan det betydelsefulla ögonblicket så kommer den heliga ande till henne. Så poäng nummer 2 är att när Josef får reda på det så står det att han tänkte då skilja sig från henne i tysthet. Det enda sättet som han kan skilja sig från henne är om hon redan är hans fru. Men ängeln säger till Josef, var inte rädd. Var inte rädd för att föra hem Maria som hustru, vilket betyder att ta henne in till sitt hem. Ty barnet i henne har blivit till genom helig ande. Hon ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Och sen går han vidare och säger att detta tar plats för att uppfylla profetian från Jesaja 7. Att en jungfru, en kvinna som aldrig varit med en man, ska bli gravid och bära en son och kalla honom Immanuel, Gud med oss. Så sista poängen angående den passagen, poäng nummer 3, som verkligen står ut, som jag verkligen vill betona, att Marias jungfruliga havelse av Jesus är tydligt artikulerat av Matteus som ett mirakel. Detta är ett mirakel av gudomlig kraft. Ibland hör du skeptiska, ateistiska forskare idag säga att ja, du vet, människor på den tiden, de trodde på alla möjliga mirakler och den jungfruliga havelsen är bara en myt bland alla myter. Nej, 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 nej. Den jungfruliga havelsen av Jesus mötte så mycket motstånd. Inte bara från judarna, men också från hedningarna. För även om den tidens folk var annorlunda än vad vi är idag. De hade inga telefoner, de hade inga datorer och så vidare. Ja, de var mer primitiva på vissa sätt, som ja, till exempel teknologi. Trots det så visste de att oskulder inte blev gravida och fick barn. De visste att oskulder inte får barn och att döda människor förblir döda. Så, den jungfruliga havelsen av Jesus och Jesus återuppståndelse var lika skandalösa och mirakulösa och förbluffande och fantastiska under första århundradet som det är idag. Och trots det så säger Matteus att denna händelse, som aldrig tidigare hänt, att en jungfru blir havande, är en handling utförd av Gud som han berättade för oss att han skulle göra 700 år innan det hände. I Jesajas profetia. Han sa att det skulle hända. Och det hände. Så det är Matteus vittnesmål.
Och vad har något av detta att göra med Marias identitet dock som Guds moder? Som vi ska se om bara någon sekund. Att när kyrkan beslutade att definiera Marias titel, Guds moder. Det är intressant att det första beslutet som togs använde inte exakt språket Guds moder. Egentligen var titeln på grekiska Theotokos. Gudbäraren. Guds föderskan som det brukar översättas som på svenska. Men bokstavligt så betyder det gudbäraren. Det grekiska ordet för Gud är Theos. Och ordet för bäraren är Tokos. Så forntidens kristna slog ihop det och refererade till Maria som Theotokos. Bokstavligt gudbäraren. Men på svenska brukar man säga, som sagt, Guds föderskan. Och detta förs vidare senare till latin och till engelska i olika former. Och vi säger idag vanligtvis Guds moder. Men en mer bokstavlig översättning är Guds bäraren. Bäraren av Gud. Så med det i åtanke då, det som är fascinerande med Matteus evangeliet är att trots allt titeln Guds moder som Mater Deo, som det skulle vara på grekiska, aldrig nämns i Matteus evangeliet. Vad som dock händer på första sidan i det nya testamentet är språket Guds bäraren. Och vi kanske har missat det om vi läser det på svenska. Men Matteus skrevs inte på svenska utan det skrevs på grekiska. Detta är väldigt viktigt eftersom det skrevs på grekiska. Så måste vi kolla på det på grekiska för att förstå helheten. Och när vi tittar på det på grekiska så ser vi något intressant. Om ni kollar på skärmen så har jag gett er de grekiska termerna där och kolla på den grekiska bakgrunden. Matteus kapitel 1, vers 22-23. Allt detta skedde för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Jungfrun skulle bli havande tikto. Det grekiska ordet där är tikto som betyder att bära eller föda. Och föda en son. Om man ska ge honom namnet Immanuel, det betyder Gud med oss. Alltså Gud betyder Theos på grekiska. Så redan där, på första sidan i Nya Testamentet, vad har vi då? Theotokos, Theotikto, hon som bär Gud med oss. Så där har vi redan på första sidan det bibliska fundamentet för vår referens om Maria som Guds moder. För Matteus, hela poäng här är att Jesus inte bara är Messias. Han är inte bara den smorde. Han är inte heller bara den nya David, Israels nya kung. Han är Gud själv, Theos. Den som skapade universum, den som skapade stjärnorna, den som skapade Adam och Eva och hela mänskligheten. Han är nu den som har tagit kött och kommit till oss för att verkligen visa att Gud är med oss. Inte bara i anden, men i köttet. Och om Kristus är Theos. Om Jesus är Gud. Då sedan genom den slutsatsen, vad gör det då hans moder? Inte bara modern till Messias, men Guds bäraren, Guds föderskan. Den hon som bar Immanuel. Och Sankt Athanasius som skriver i det fjärde århundradet på grekiska påpekade precis det här för över 1000 år sedan. I hans bok mot arianerna så pratar han om Jesus gudomlighet. Och detta är vad han sa, Athanasius av Alexandria. Citat. Den heliga skrift innehåller en dubbel berättelse om frälsaren. Att han alltid var Gud och att han är sonen. Eftersom han är faderns ord och utstrålning och visdom, och att han efteråt för oss tog kött av en jungfru, Maria, Guds bärare, Theotokos, och gjordes till människa. Som det står skrivet, se jungfrun ska bli havande och föda, tikto, en son, och de ska kalla han
Immanuel, vilket tolkat är Gud, Deus, med oss. Så där är det igen, traditionen finner oss. Om du försöker hitta på någonting nytt så är det förmodligen fel. Okej, men har vi det i traditionen? Så avslutningsvis, hur är det med kyrkan idag? Lär de fortfarande ut samma tro idag? Lär de fortfarande ut samma sak? Är det fortfarande rotat i skriften? Svaret är ja, ja och ja. Så katolska kyrkans katekes har en del saker att säga om Marias moderskap som Guds moder. Och jag skulle bara vilja dela det med er här. Så avslutar vi med att reflektera över betydelsen av det här. Första citatet från katekesen är paragraf 497. Och det som den pratar om är om Marias jungfruliga havelse verkligen, om det verkligen var uppfyllandet av profetian. Katolska kyrkans katekes paragraf 497. Berättelserna i evangelierna uppfattar Jesu tillblivelse av en jungfru som ett Guds verk som överträffar varje mänsklig insikt och varje mänsklig möjlighet. Vi kan alltså inte förstå det här, hur Maria kunde bli gravid med ett barn och ändå få bli en jungfru. Men Gud är allsmäktig, han kan göra det och han gjorde det. Och katekesen fortsätter sen. Barnet i henne har blivit till genom helig ande, säger ängeln till Josef och Maria, hans trolovade. Kyrkan ser i detta uppfyllelsen av det gudomliga löfte som gavs genom profeten Jesaja. Se, jungfrun ska bli havande och få en son. Enligt den grekiska översättningen hos Matteus kapitel 1, vers 23. Så vad spelar det här för roll? Så vi bor idag i ett pluralistiskt samhälle. Det finns så många världsreligioner där ute. Så många olika religioner. Och många människor tror att alla bara är... De här religionerna är bara olika variationer av samma mänskliga skapade fantasier. Om himlen och jorden och allt däremellan. Men kristendomen är annorlunda. Katolicismen är annorlunda. För Kristus är den enda ledaren av någon världsreligion som var förutsagd. Förstår ni det? Det finns inga profetier om Buddha. Det finns inga profetier om Mohammed. Kristus och Kristus ensam är profeterad om. Och vi pratar inte bara om månader eller år innan han föddes, utan århundraden innan han föddes in i den här världen. Gud hade redan berättat vad han skulle göra i Kristus. Och det är ett motiv till trovärdigheten om sanningen om kristendom. Att det inte är en mänskligt skapad religion. Det är en gudomligt skapad religion. Och jungfrufödelsen av Kristus visar oss det. En till aspekt här, att om Maria verkligen är gudbäraren, det är fascinerande då att den titeln spreds i den tidiga kristendomen väldigt tidigt, och de började, lyssna nu, de började att åkalla henne i bön som sådan. Detta är en anonym kristen bön som upptäcktes på 1900-talet på en papyrusbit, och detta går tillbaka ända till andra till tredje århundradet, kanske till och med tidigare. Och den skrevs på grekiska, och det var bara en kristen bön, och det här är vad de säger. Vi tar vår tillflykt till din nåd, Guds moder, Theotokos. Ignorera inte våra böner i oroliga tider, utan befria oss från fara och den enda obefläckade, den enda välsignade. Och där ser ni också ännu ett exempel på Marias syndfrihet i forntidens kristendom. Men lägg märke till bönen, att vi tar vår tillflykt i Maria. Att hon är inte bara moder till Kristus, hon är inte bara moder till Messias, hon är vår beskyddare också. Och vi kan ta vår tillflykt till henne och be henne att gå i förbön för oss. Och de ursprungliga kristna gjorde det, precis som samtida katoliker gör. Det tredje elementet här är det viktiga, och det betydelsen av Marias moderskap, att hon är Guds moder.
är för att Jesus är gudomlig. Och Sankt Gregory av Nassanasius skrev så här vid det tredje århundradet. Om någon inte erkänner att den heliga Maria är Guds moder, Theotokos, är han avskuren från Gud. Berätta hur du verkligen känner, Gregory. Det är väldigt allvarligt, eller hur? Och sen återigen att konciliet i Efesos år 431 efter Kristus gjorde det till doktrin för tron. Och de sa så här: därför, eftersom den heliga jungfrun bar i köttet Gud som förenades hypostatiskt med köttet, därför kallar vi henne moder till Gud, Theotokos. Sen går de vidare och säger att om någon säger att Maria inte är Guds moder, anathema sitt. Okej? Okay? Låt honom bli anathema. Alltså fördömd. Och det är ett väldigt starkt språk. Och det är den tiden, den tidiga kyrkans sätt att säga att det här är en nödvändig del av tron. Så varför måste vi tro att Maria var Guds moder enligt forntidens kristna? Det är för att de inser att när vi erkänner henne som Guds moder så skyddar vi sanningen om Jesus gudomlighet. Vi skyddar sanningen om Jesus inkarnation. Det som vi tror om Maria, Guds moder, flödar ur vad vi tror om Jesus, gudmannen som har kommit i köttet. Så detta är ännu ett perfekt exempel på hur mariologi och kristologi går ihop. De ömsesidigt informerar och stärker varandra. Och lyssna, vi lever i en tid nu där många människor och även många kristna inte riktigt tror på Jesus gudomlighet. Det finns många människor där ute som säger att Jesus är en bra lärare. Han är en stor profet, eller han kanske var Messias. Men han var inte Gud som tagit kött. Han var inte fullt mänsklig och fullt gudomlig. Det finns många som tror så. Och förlåt om jag närrar er, men ändå inte. Vissa sekter säger till och med att Jesus var den högsta av änglarna. Att han är en ängel, han är en skapad varelse. Att han är riktigt mäktig, men han är bara en ängel. Så, lyssna nu. Doktrinen om Maria som Theotokos vaktar och skyddar inkarnationen. Den skyddar sanningen om fullheten av hans gudomlighet. Och det är där katekesen lämnar oss. Så jag avslutar med det här citatet, paragraf 495 från katolska kyrkans katekes. Maria kallas i evangelierna Jesu moder. Hon hyllas under den heliga andes ledning redan före sin sons födelse som min herres moder. Ja, den som hon undfick som människa av den heliga ande och som verkligen blev hennes son. Efter köttet är ingen annan än faderns eviga son. Den andra personen i den heliga treenigheten. Kyrkan bekänner att Maria verkligen är Guds moder, Theotokos. Så när vi säger att Maria var Guds moder så erkänner vi och säger samtidigt att Gud älskade oss så mycket att han kom för att vara med oss. Inte bara i anden men i kroppen. Och i köttet. För att älska oss. Och för att gå till korset. För att ge sitt liv. För vår skull. Och för vår frälsning. Tack så mycket. Kristi frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.